just wanna get your number. Hej sammans och välkomna till en ny YouTube-video. Idag är det vlogg, jag ska till Malmö faktiskt. Och det är första gången jag är där. Och jag ska vara med i sommarlov, SVT. Så det ska bli jättekul, jag ska köra två låtar där. Och sen ska jag göra massa challenges, det är allt bara. Så det ska bli jättespännande. Idag så kommer Adrian Macéus att hänga här med oss och fira tillsammans. Jag ser att det finns lite slime där. Och någon hink. Så jag är inte jättetaggad på det. Om det handlar om tävlingarna handlar om det så ska det... Vi är supertaggade ja, på det. Ni är taggade. Vad är det här som filmar? Är det din vlogg eller är det din podd? I just wanna get you know. Jag måste packa gitarr med mig. Den här väskan är för framträdandet. Här har jag en till väska. För att efter sommarlov så ska jag be en kompis landställe. Så att då har jag en väska för det. Ses där. Så där, nu sitter vi i bilen här. En av dansarna åker. Yeah. Så att nu väntar vi bara på sista dansen. Jag tror han kommer med den tvärbanan. Gå med Robin. Hey. Tja. Tja. Mat. Okej, nu är vi framme i Malmö och vi hittade stället där vi ska spela in. Så här ser det ut, kolla. Och där spelar sommarlov in imorgon. Så där, nu sitter vi här. Nu ska vi käka lite middag. Så jag har en, vad var det? Pasta rigatoni med tryffeloxfilé. Nu har vi kommit till hotellrummet igen. Det var jättegod mat. Jag tog med min gitarr faktiskt. Kanske kul att bara jamma lite. Så jag ska faktiskt göra det nu. Jag tänkte dra till rummet bredvid med Åke eller någon dansare då. Är det kväll? Jättefint här egentligen. God morgon hörni. Jag somnade typ igår. Men just nu så är det fint väder. Faktiskt det blåser lite grann. Fint väder. Och vi käkar lite frukost. Nu är här i lobbyn. Checkat ut. Det här är min outfit. Och nu ska vi börja röra på oss. Okej, nu sitter vi i bilen. God morgon. God morgon. God morgon, god morgon. Red boy. Är du rädd? Jag är också en härlig finne här. Oj, mina ögon är väldigt blåa i solen, har jag märkt. Ja, det här är härligt. Hur långt tid åker dit? 10 minuter. Det är ganska fint i Malmö, jag har aldrig varit i Malmö förut. Men det är riktigt, riktigt härligt. Riktigt mysigt. Ja, men det är underbart. See the drippy, I fit it up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. I got 5 more problems than I did yesterday. If I held you now. Det här känns bra. Det här blir bra. Men det jobbiga är att jag har solen i ögonen. Mm. Så jag ska försöka lösa det. Jag har solbriller på mig. Då ser jag riktigt fet ut. Så här riktigt cool, ja. Men ja, så nu ska vi repa med kamera och musik och sen så ska vi banda. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Jag håller på att bubbla lite på nationsrör. Det är bra, jag lyckar upp rösten lite. Så jag ska gå ut. Fem, fyra, tre, två, ett.
I really thought that you were the one, but then you fell in love with someone else and it wasn't fun. Now I can't move on, and I got 5 more problems than I did yesterday. If I held you now, I'd be like, girl, girl, I really hope that you would change your mind. Take it, girl, girl, you really don't know what you're missing out, baby. Woohoo! Adrian Markéus, ta emot tittarnas jubel och applåder. Alltså, wow, vilken röst du har. Tack. Jaha, vilken låt. Du, välkommen hit. Det är ju midsommarafton. Extra lyxigt att ha dig här just idag. Nu har vi kört första låten, Girl Girl. Så nu ska vi köra med dansare. Och nu ska vi först repa hela låten. Och sen så ska vi repa den med kameror och fixa i ordning kameravinklar och allt sånt. Och sen så ska vi köra den och banda den. Så att, jag hoppas att första låten är bra. Vi kör den några gånger också, så det är bra. Men vad är vi på repen på? Och då säger jag typ, jag kommer hem sån här. Fortfarande så, ja. Det är bara vi springer framför. Så V på den här och plog på den. Make sense? Vi kollar lite kameravinklar och lite hur vi ska göra. Här är hon. Här är hon. Hej, Linda heter jag. Hej. Ni är jätteduktiga. Att ni hade planerat samma. Ja. Typ. Och sen ska jag ju ha en bild på en hänget. Vill ni visa? Ja, från vadå? When we could be perfect. Och sen backar upp till mitten. I would run through fire even though I'm tired. No, there's nothing I wouldn't do. I just wanna get your number. Gud vad grymma det var. Skitkul med dansen. Ja, det var precis där vi landade. Det är nu när jag räknar ner, ja. Då är det nedräkning till Malin. För Malin kommer säga först. Jag får bli. Men du har trevligt. Jag sa det, jag blir rätt med mitt svar. För att jag har alla. Jag vet inte. Det är aldrig jag ska göra. Men jublande ju liksom. Besökelsen är med verkligen. Den här låten är väldigt bra, koreograferad. Hörrni, ni vet den här känslan när man ser någon som man tycker är skitsöt och det börjar liksom pirra i hela kroppen och man bara, åh, jag vill ha den här personens nummer. Ja, precis det här handlar om Adrians Finlands nya låt om. Så ställ upp det hemma och kika loss. Kom igen, ställ upp. Härligt. Här är jag, Adrian Markéus med Get Your Number. My treasure, I guess I'll never know for sure until I call you. Don't know where you're gone or if you remember. I've been thinking about you since the day I saw you. I will climb that mountain, diving 6 feet under. No, there's nothing I wouldn't do. If you hang up, what if you just quiet? 'Cause I never know for sure until I call you. No reason to stop when we could be perfect. I've been thinking about you since the day I saw you. I will climb that mountain, diving 6 feet under. No, there's nothing I wouldn't do. I just wanna get your number.
Shit. Vem är det som står där? Jag vill också. Där är du. Känns bra. Ja, jag vill också. Ja, det svarar jag inte. Åh, jag vill också. Ja, det svarar jag inte. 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 Hej. Nu är det dags. Visa vad jag går för. Sista jag steppade var i Bill Elliot. Det var 2 år sedan. Och nu är det live-tv i SVT. Så det är härligt. Jag får testa att göra något så här. Nu håller vi på och preppa lite inför nästa studio här. Så det blir spännande här. Det kommer bli otroligt spännande. Jag har hört att det ska bli mycket tävlingar och så vidare. Hur känns det här, Adrian? Det känns spännande. Jag ser att det finns lite slime där. Och någon hink. Så jag är inte jättetaggad på det. Om tävlingarna handlar om det så ska det... Vi är supertaggade ja, på det. Ni är taggade. Jag får lite slime på sig. Det ska bli härligt. Okej, bra. Barn dog i sommarlovinspelning. Ni ska få er så mycket som möjligt att ringa nu. Vad är det här som filmar? Är det din vlogg eller är det din podd? Eller är det din musikal, någon musikalgrej? Eller är det till musicer? Alltså han gör så många saker, det är helt sjukt. Det här är min vlogg. Tjena vloggen. Ja. Ja, nu kör vi. Rep. I min dagliga outfit. Ja. Ja, men det blir båda så. Vi kör, buddy! Klara, färdiga, kör! Ja, men då är det dags, Adrian. Vi går och ställa oss i under snöret. Oj. Hinga. Där hade du tur! Adrian är lite ledsen att han inte fick mer skogsläm på sig. Nej, det vet jag inte om jag är. Ja, lite. Så, jag är ganska... Men alltså, han är ju så van vid show, liksom, att det ska bli show. Jag tänker att du hade förväntat dig att det skulle bli mina ännu... kläder. Ja, de åker i tvättmaskinen. Ja, det. Kan du tvätta kläder? Vet du vad man gör? 40 grader. Så måste du ha tvättmedel som är för färgade kläder också. Okej. Okay. Eftersom det är blått här. Men du ska... Jag tycker att du gör det. Det kan du avsluta vloggen med. Ja. Att du slänger in kläderna i tvättmaskinen och så lär du dig hur man tvättar kläder. Alltså det är skitbra att kunna när man vill bli ännu större, jag lovar. Okej. Ja, men gör lovar det. Du det nu? Ja. Du är glad. Du ska få dina skor. Jag lyckades. Ja, nu ska jag. Nu har jag fått lite slime på mig. En vanlig dag. Ja. Nu ska jag käka lite en dammsugare. Först slime och sen äter jag en dammsugare. Det låter lite roligt, men nu ska jag typ ha någon intervju i bussen. I alla de här kläderna, mina byxor är helt... Kolla, där har vi en liten inkräktare. Som paparazzi. Snälla. Smart. Han
man är ju kreativ, vet du. Men alltså, så kul att Adrian har varit här i sommarlov. Vi är så nöjda. Alltså, jag vill ha honom här varje dag. Tack. Just det, hur blir det med tvätten nu då? Kommer du ihåg vad det var jag sa? Ja. Hur många grader ska man tvätta i? 40. Exakt, bra där. Och vad ska man ha för tvättmedel? Klädtvätt. Vit eller färg? Vit eller färg? Färg. Färg. Mycket bra. Jag tror på dig. Hej då! Lycka till, kör försiktigt! Hörrni, tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen här på sommarlov. Det har varit en spännande upplevelse. Hörrni, glöm inte att prenumerera, likea videon om ni gillar den. Kommentera om ni vill ha fler såna här videos. Jag älskar er, hörrni. Puss, kram! Tja då! Så, 40 grader. Hon sa inte jag startar. Ja, nu är det på 40 grader i alla fall. Det var enkelt. I just wanna get your number.